till Borås. Nej, så jävla snyggt. Hallå där, husbilslovers och annat gött folk. Hoppas det är bra med er, med oss, eller med mig. Det är suveränt. Nu är det ju så gott som fredag, det är ju faktiskt torsdag. Och idag ska vi ta husbilen och köra upp till Värnamo för att träffa Ove, Aune och Sivan. Och även livet med plåtis, Magnus och Pernilla. För imorgon, då händer det. En av de största träffarna, vad jag känner till i alla fall, som kommer att ske nu sommar 2024. Och det är Borås. Jag tror att ni många känner till det. Rolling Vacay och Julhus och Stiga som anordnar den här fantastiska träffen. Som vi har sett fram emot så länge. Jag tror det är närmare 300 husbilar som kommer. Jag tänker, det är ju typ 600 pers. Vi kommer att stå mitt i smeten. Och vi är ju såklart förberedda på vädrets makter som inte kanske kommer att vara de absolut optimala nu i helgen. Jag har hört att det ska vara lite regn. Men det har vi i husbilsmaffian tagit en liten lösning på. Så att vi har köpt in på lite partytält. Vi har även skaffat in lite ölmaskineri. Här har vi en pump och två keggar som står och gottar sig. Som snart ska vara ner i strupen på oss. Så att är det mycket kul som kommer att hända den här helgen. Jag är helt övertygad om det. Massor med människor och jag är taggad. Ja, nu börjar det bli dags att dra. Nu är byggande klar och packad. Och jag är redo som aldrig förr. Jag måste bara visa er en snabb grej. Jag är så jäkla nöjd. Jag har stört mig på en sak vansinnigt mycket. Och det är någon sån här värmeväxlarhistoria. Där de här Deathlabs stolpskotten. Ni ser det här tumma hålet. Det här runda hålet. Där satt knappen till att aktivera värmeväxlaren. Jag har byggt om. Det är egentligen tack vare Peter. Leva med husbil. Han inspirerar mig lite. Vi ser om ni ser den. Där sitter den nu, precis bredvid sätet. En optimal placering för att sätta igång och stänga av. När man väl sitter fastspänd i sätet. Ah, just det. Det var den knappen jag skulle trycka på. Om man inte är 5 år gammal så lägger man inte sig på det här golvet helt obehindrat. Det är mycket ljud och grejer som kommer från den här kroppen, kan jag säga. Man ska ner på alla fyra och krypa som en liten larv. Men nu, skit i det nu. Jag skulle bara visa er. Ibland blir man så lite stolt över saker man bara... Ja, man bara, det bara fixar sig. Lite hålbor och lite skruvar och... Händer det bara grejer. Bye bye. Bye bye hus. Har vi dem. Stjärnorna. Jo! Tjena mannen! Är du taggad? Så in i helsike. Snygg hatt! Tack! Nattens plats. Där har vi Ove och Sivan också, ja. Härligt, härligt. Tjena mannen! Tjena! Ja, nu är det kärlek. Fan vad nice. Så jäkla gött alltså. Genom ur och skur. Ja, kolla här, nu kommer ju solen också. Jag tänkte så här Kalimero, men det var väl annat. Lyckan är påtaglig. Blå himmel, sol. Nu ska Ove zooma in på sin QR-kod på bilen. Funkar det, Ove? Ja, detta var nog bojtgränsen. Det var det. Du måste gå över bäcken där för att klara dig. Där kom den. Det är nog rätt bra. Men då får jag sätta... Ja, och prenumererar ni inte på Oves och Sivans kanal så gör det. Här har ni. Nu kan ni ta upp era kameror och läsa av Oves QR-kod där. Så går ni in och prenumererar på hans kanal.
Eller hur, Ove? Då blir vi jätteglada. Ja, det blir vi. Ja, nu har vi suttit här och skrattat och haft det kul ikväll och druckit ett par bärs, snackat gamla minnen, gamla bilar har vi suttit och pratat faktiskt. Det är väldigt mysigt, det är någonting som ligger varmt om hjärtat. Men nu säger vi godnatt till det här fina, trevliga stället ute i Värnamo. Imorgon tidigt så drar jag till Borås. Jag har lite möten på morgonen så att jag behöver vara där i god tid. Så, god morgon, god morgon! Ja, det var det dags. Sätt kosan mot Borås. En och en halv timme. Let's go! Ja, det var man på Borås camping. Eller alldeles strax innanför grinnarna. Så jäkla nice! Vilken helg vi kommer ha. Massa husbilar. Bommen är öppen. Tackar för det. Underbar. 510 Giraffgatan. Nu har jag hittat hem. Hallå, ja. Tjenare. Hur är läget? Hej, vad kul att ni kommer. Ja, och tidiga. Ja, jag hade lite möten på morgonen så jag tänkte jag kommer hit istället för att stå och ruva i Värnamo. Ja. Så att, ja, gött. Träffat Elinor nu i alla fall. Och där har vi rollingbilen. Där har vi lite kändisar där borta också ju. Han är fin och hälsa på gulingarna. Sitter där och sminkar sig och gör sig fina. Så vi försöker göra oss fina. Ja, jag sa precis det. Men ni är fina som ni är. Ni behöver inte hålla på med sånt. Ja, det är lika bra så att man ser anständigt ut. Vi har nattmössan på oss. Vi har kommit upp än. Va? Välkomna till Borås. Tack så jättemycket. Så jäkla kul att vara här. Ja. Tjena mannen. Allt är bara fint. Ett möte avverkat, två kvar. Så jag tänkte jag passa på, jag har 9 minuter till nästa. Perfekt. Ja, man blir gärna lite starstruck. Man har ju sett och hört dem i många kanaler nu på sistone. Eller på sistone, väldigt länge. Nu ska jag in i nästa möte. Snart är det fest. Fest. Här kommer en liten skara till om maffian. De som jag lämnar efter mig i Värnamo, de stackarna. De har varit på Biltema och kompletterat lite gött. Så nu börjar festen börjar bli större och större. Ove och Sivan och Magnus och Pernilla. Jag har inte berättat för dem ännu. Jag har en liten överraskning till vårt lilla gäng. Tenhult och Skåne-gänget. Vi kallar oss husbilsmaffian. Jag har köpt en beach flag. Åh, fjort. Nu har min älskling kommit! Äntligen! Äntligen är det helg! Ja, och nu är det party! Yes! Ja! Och där står Anna och Jocke och massa andra husbilsgodingar. Uh-huh. Ja. Och kolla, där är han, Jocke! Ja, men, Jocke! Har du varit hela mitt liv? The long lost brother. Ah, så gosigt. Va? Vad blir det? Hallå, hej! Va? Som vi har längtat. Det gjorde vi jättelänge sedan. Rock and roll! Woo! Upplev äventyr! Ja, nu får ni hålla er. Tältet är monterat. Infravärmen är på. I båda tälten. Jag hoppas att säkringarna håller. Ja, men vi kör dem på varsin slutet. Ölmaskinen är inkopplad. Men vi har ju en uttag som vi inte använder. En IPA och en lager. Alltså det här är så seriöst det kan bli. Det här är husbilsmaffian i spesset. Exakt. Det blir inte bättre än så här. Nej. Tror jag. Shit. Nu kör en Magnus en kvalitets... Är det ailen eller det är IPA? Lager och en IPA. Ja. Ja, du får smaka. Får man fråga? Ja, absolut. Bara kör. Är det så? En stor bäs. Jag har bara dem.
Ja, fast det är lite vilseledande för att det är ju bara innan mötet där. Ja, ja. Ja. Det är ju massa luft emellan. Och så dubbelglas. Ja. Det är och så små. Ja. Ja, nu har Anneli fått sig en bärs också. Fort, ska jag säga. Fan, det är ju som en mini-oktoberfest det här ju. Ja, det vill vi se. Imorgon. Ja, och nudistens dag också. Ja, nu har vi kittat med ljusslingor och... Fasiken, alltså, vad mysigt. Man ser ju riktigt fram emot ikväll. Oh. När det börjar skymma lite och... Ja, nu är solet igång, ja. Jag har kameran. Så är det. En egen ras. Ja, någon som har gått all in med strejpningar. Outdoor family. Ja, men det är väl klart. Behöver ni hjälp eller? Nej. Nej. Ni klarar er? Vi är redan nog lite. Det är bra. Ja, det är bra. Så man kommer upp lite. Nu reder han ut. Nu kommer han. Så ja. Ja, bara kom. Bara kom. Stopp! Alla panelhönsorna här. Ja. Ja, men där har vi dem. Han stod på asfalten nu. Men det kan vi nog backa in lite till, tror jag. Har vi Isomaja ju. Hur gör de med sabarna? De är kvar, ja. De är kvar? Du, alltså jag har tänkt så mycket. Kanske att vi skulle gjort en del där, du och jag. Ja, ja, det går alltid lösa. Ja, så kan det gå. När man är i Borås. Men de kom lös i alla fall. Med hjälp av traktor. Det är tur traktorer finns. Fan, nu skulle jag haft en drönare här. Ja, det är snyggt alltså. Det fixar hon bra. Det här var jättebra. Det löser du till 100%. Ja, nu kommer nya stjärnskott. Underbara människor. Hallå, ja. Hej, jag är här. Ja, det var några år sedan. Hallå, ja. Hallå, ja. Allt bra? Ja, ja. Tack för senast. Ja. Hej, hej. Det känns så tråkigt. Nu kan du skjuta. Woo! Det är rosa jacka. Skål. Den syns ju. Ja, precis. Här nere är det ju långbord i görningen. Nu kom de. Tjoho! Lyckan är påtaglig alltså. Ah, shit vad gött alltså, de har suttit och tjatat i ett par timmar med så goa människor. Det tar aldrig slut, jag skulle sitta en hel månad. Ja, nu lämnar jag de här stora folkmassorna bakom mig. Nu är det in i ett varmt tält. Jag ska fylla på bärsen. Alltså, vilken jäkla kväll. God morgon på er. Ja, nu sitter vi här och är lite sega för det var
Alltså vilket party det var igår, älskling. Sicket party. Party, alltså, party! Satt i tältet här utanför till klockan... Ja, jag gick ju före Ludde som vanligt, för han är ju min partyprinsessa. Men jag gick nog vid 1:30, så jag undrar lite där. Partyprinsessa? Fan menar du med det? Du är min partyprinsessa. Ja, ja, då är man väl det. Nej, men det var svinkul igår. Alltså verkligen så mycket folk som vi har snackat om i forum nu i Prinsta bland annat. Att vi ska träffas här. Mm. Så att, nej, det var så jäkla kul. Ja, det är riktigt trevligt. Och så fint arrangerat de har gjort det här. Mm. Alltså verkligen, top notch. Det var salsakurs och det var, men det var så jäkla bra. De hade koll och de gick och sa till oss, nu är det här, nu hänger de med. Och så gjorde vi det, eller inte. Så... Det, eller också så var det ju så, för de hade ju ordnat det skitbra, ja. Men även vi hade ju ordnat det skitbra, så det var ju svårt att, det var svårt att slita sig ifrån våra tält, för vi så hade infravärme, vi har ölpump. Ja, vi satt ju nere på backen först och god morgon Ove. och skrattade och gick runt och pratade med massa goda människor, och sen när det blev lite kallare. Då emigrerar vi till partytältet. Och jag kan säga att väldigt många andra emigrerade partytältet också. Hur många var vi där i slutet? Var över 20 i alla fall? Ja, vi var 23-24 i 6x3 meter. Finns det, så finns det. Ja, eller tvärtom. Finns det stjärtrum så finns det hjärtrum. Jag älskar dig. Om det finns sånt så finns det sånt. Ja, precis. Ja, okej. Ja, ja. Det är lite tidigt. Eller? Typ. Nu är det kaffe i alla fall. Ja, nu får vi ha lite kaffe. Ja, nu är det dags. Nu ska Peter hålla ett litet föredrag. Jag tror han har kittat upp med en husbil här också. Det ska bli jäkligt intressant. Jag fick äran att filma den här kära herren. Härligt, härligt. Har vi lite av samtalsämnena idag. Tanna, Truma och Aldo också där. Spännande. Han har Peter precis haft en skitnyttig genomgång av både kylskåp och Truma och Alde och vatten och alltihopa. Superinformativt och bra. Han är en jäkla stjärna den här snubben alltså. Jag hade en som hade en 2022, va? Paj efter ett halvt. Nej, man satte in yngre paj efter ett. Men det är de liljepumparna är lite så. Det blir inte så mycket filmas från min sida i och med att jag filmar åt Peter. Men han är klockren. Alla skulle haft en egen Peter. Här står vi. En liten bit in. Ser om Anneli är hemma. Ingen Anneli. Hon är på vift. Attas. Tyst företag. Ja, den är tung. Stabil. Axel. Har vi fått sällskap? Ja. Fin främmat. Blåser du ner den här? Ja. Men du är en bra stöttepelare. Ja, nu har Peter precis haft sitt sista seminarium för idag om solpaneler och även litium. Litiumbatterier och elblock och så vidare. Jäkligt intressant. Det är ju någonting som vi kommer att klippa till på i framtiden. Med hjälp av my man. Så att det känns som en vettig grej att ha faktiskt. Men jättespännande. Nej, detta är bara prosecco. Gick så där. Skjut inte hål i talsäggen. Eller hål i infravärmen. Nej, precis. Kommer Magnus skicka en faktura till mig sen? Det är på 219 riksdag. Oj, så 219 000. Och det är ingen moms. Ingen moms. Jag sa honom med tredje tisdagen. Åh, oh, Magnus, du fick ju den, ja, girl power. Då skickar vi patronen vidare.
Den är ungefär lika manlig som ett. Aj, aj, aj. Vi fick ta ner tältet. För det blev lite blött. Lite blött. Lite blött. Det blev liksom en bassäng in i tältet. Och så ska det blåsa upp. Så inte ens tält. Vad säger då? Tjuhu! Men det är det värt. Oh yes. By far. Vi hade ju en fantastisk kväll i tältet igår. Oh yes. Men visst. Jag och Pernilla är lite sugna på, för nu är vattnet nästan borta. Och det regnar inte. Om vi ska sätta upp tälten igen. Är det så? Ja. Och så upp, med, vi för vi har ju djuret kvar eller med. Ja, ja, den. Om vi skulle kört ett race. Ja, men vi kopplar in kegarna igen. Ja, vi kör ut kegarna. Vi har precis både plockat ner tält och allt på grund av att det har varit ett regn denna kära eftermiddag som heter duga. Och vi känner att det finns ingenting mer att hämta idag utomhus. Men nu har det slutat. Sara är jättenöjd för hon har precis vunnit en tvättlapp. Och ett presentkort. Har vunnit en stjärtlapp? Äntligen! Som vi har väntat. Tack så jättemycket för idag och ikväll. Det är vi som tackar. Ja, underbar med på. Ja. 7000 som var. Partybilen. Min. Ja, nu börjar det dra ihop sig lite. Kan man inte dra till den med polygrip, tror du? Antingen är det två saker som läcker. Antingen spricker den. Ja. Det är det mest vanliga. Eller spricker ventilen. Okej. Okay. Ja, vi kan köra in. Vi kör in kassetten och så gör det spolande. Då ser vi var det kommer. Nu är vi igång med Peters söndagstips. Nu kör vi söndagstips. Ja, ett skitjobb. Ja, men någon måste göra det. Måste göra det. Ja, älskling. Då börjar det dra ihop sig. Yes. Nu börjar det dra ihop sig på riktigt. Men ska vi ta och tacka alla er för att ni är de ni är och ni tittar på oss. Säger jag. Jag håller bara. Ja. Och sen vill vi då passa på att tacka alla som har fixat den här träffen. Rolling Vacay och julhus med stuga. Julhus och stuga. Vi är inte alltid så bra på det här med... Men namnen är lite... Vi vet ju vilka ni är. Vi vet vilka ni är. Absolut, och ni är goda människor. Och det har alla varit här. Vilken fantastisk helg, trots vädret så har vi gjort det bästa av det. Återigen. Jo, men det har varit helt svårt. Vi fick ju en kväll så vi kunde sitta i tältet och ha det riktigt, riktigt gott. Igår blev det ju lite mer uppdelat med, i och med att det blev så himla kraftigt regn. Precis. Men det var kul det med. Allting löser sig. Men nu kom solen i alla fall och nu är det dags att dra hem. När vi ska åka. Ja. Så nu drar vi, tycker jag. Ha det bäst med er. Ciao, ciao. Lämnar man bilen i 3 sekunder. Då går fåglarna in och bajsar i den. Det tycker jag var lite oschysst nu när jag har varit slängt alla sopor och allting.